Uppgift 9. Lösa ekvationen. Står här. X dividerar med 2 och därmed 1 är lika med 5. Om ni kan inte ekvationslösning så är det lika bra att ni täcker över den här. Alltså den här x dividerar med 2 och därmed 1 är lika med 5. Den här, hela den här. Det måste vara 5. Alltså hela den. Om man tittar på bara den här då. Det måste vara 4 plus 1 är lika med 5. Alltså den ettan där är exakt samma som ettan där. Så den här delen, den här. X dividerar med 2 måste vara 4. För att få 4, jag måste ha 8 dividerar med 2 för att få 4 där. Hoppas att ni hänger med. Plus 1 är lika med 5. Så den här där uppe måste vara x. Så x är lika med 8. Ekvationslösning gör så här. X dividerar med 2 och därmed 1 är lika med 5. Jag vill inte ha ettan där så jag måste göra den till 0. Så sätter jag båda led med 1. Så har jag x dividerar med 2 är lika med 4. Jag vill inte ha 2 så multiplicerar jag båda led med 2. Därför det är en division. Alltså motsatsen pratar man om. Din lärare kanske har sagt det. X är lika med 8. Så exakt samma som vi har fått det innan.